Bristen av biologisk mångfald är ett av vår tids största miljöproblem. Och många vattenlevande arter är knutna till den här typen av strömbiotoper. Många av våra fiskar är också beroende av att kunna röra sig fritt i vattnet för att ta sig till sina lek- och uppväxtplatser. Här i Gislabån har man historiskt sett dämt in delar av ån för att driva bland annat smedjor och sågverk. Det har varit en viktig del i samhällets framväxt, men det har också inneburit hinder för de vattenlevande arterna. Genom en tidig och god dialog med både myndigheter, markägare och den lokala hembygdsföreningen så har vi nu kunnat driva de hindren. Samarbetet är mellan Länsstyrelsen Västmanland och även Sportfiskeklubben och närboende har fungerat otroligt bra. Jag är både närstående och delägare i det här. Stenfundamenten finns kvar och påminner oss om historien på platsen. Men hindren är borttagna och fisken kan nu vandra fritt i ån igen.